Vi fick ju höstbudgeten presenterad i sin helhet idag. Vad har du för generella tankar? Ja, men generellt så tycker jag ändå att det är en väldigt väl avvägd budget i den här tiden. Den är expansiv och den gynnar framförallt hushållen. Och jag tror att det ändå kommer få ett stort genomslag i ekonomin. Eller det är ju det som är förhoppningen, att det blir en kedjeeffekt på även företag, arbetsmarknad och bostadsmarknad. Vilka blir vinnare på den här budgeten? Men man får ju ändå säga att det är arbetare, och då är det ju framförallt arbetare med barn, alltså arbetande barnfamiljer som är de absolut största vinnarna, men även de som generellt sett arbetar och de som har arbetat, alltså pensionärerna. Det är de stora vinnarna. Finns det några förlorare? Det blir ju lägre bidragstak, vilket ju framförallt påverkar bidragstagare men också de som är arbetslösa. Så att där är det ju verkligen uppmaningen att börja arbeta, och det kanske inte alltid är så lätt. Så jag skulle ändå säga att det är de som förlorar på den här budgeten. Du nämnde att de som förlorar är de arbetslösa. Är det rätt prioriterat i en lågkonjunktur? Alltså allting är ju alltid en fråga om perspektiv, och för de arbetslösa är det ju såklart inte den roligaste budgeten. Men givet att vi försöker ta oss ur den här lågkonjunkturen så är det viktigt att just arbete är det som vi får igång, så att vi får igång konsumtionen och så att arbetsmarknaden kommer igång. Och förhoppningsvis så spiller det ju över på de som är arbetslösa när just arbetsmarknaden kommer igång, och för det behöver vi arbeta mer. Men jag förstår ju att från ett individperspektiv kan det vara tufft. Är det en budget för låg-, medel- eller höginkomsttagare? Och generellt så är det ändå en budget för medelinkomsttagarna, men givet att det är den största gruppen och att de kanske är de som konsumerar mest, så kan det få en kedjeeffekt som också påverkar både låg- och höginkomsttagare. Så jag skulle ändå säga att den är väldigt bred, även om de direkta effekterna är mot medelinkomsttagarna. Syftet med budgeten är att stärka hushållens köpkraft. Är det bra om vi konsumerar allt, eller borde vi spara också? Alltså som ekonom är det svårt att säga konsumera allt, men givet vilket läge vi befinner oss i konjunkturen så är det viktigt att vi konsumerar just nu. Men balans är ju ändå det som vi vill uppnå. Så att konsumera men också spara. Och här är det ju då, om man tänker liksom från olika perspektiv, att för samhället i stort konsumtion viktigt. För individen kan det ändå vara viktigt att också spara. Vilka vinner och förlorar mest av de som äger respektive hyr en bostad? Ja, men generellt sett så finns det inga direkta effekter varken mot de som hyr eller de som äger. Men det som finns är ju att man höjer bostadsbidraget, och det gynnar generellt sett de som hyr i störst utsträckning, eftersom att det är de som behöver det i störst utsträckning. Men vi kommer ändå se nästa år att regeringen kommer att höja bolånetaket och ta bort det skärpta amorteringskravet, och det kan ju få en effekt på bostadsmarknaden, men hur stor den blir det är ju jättesvårt att säga. Så förhoppningsvis så gynnar det ju både de som hyr och de som äger, lite beroende på vilket perspektiv man ser det från. Vad kan man göra som privatperson för att dra nytta mer av de här budgetförslagen? Ja, men generellt så är det ju ändå en budget som kommer till en automatiskt. Det är genom lägre matpriser förhoppningsvis, också lägre skatter på arbete. Men det man behöver göra som privatperson är ju just att arbeta. Och som jag var inne på, det är ju kanske lättare sagt än gjort, men för att gynnas mest av den här budgeten så behöver man arbeta.